Ja, hej! Jag tänkte vi skulle ta och titta lite grann på hur man gör när man utvecklar ett tema och vad vi ska tänka på när vi utvecklar teman för WordPress. Tänk att du ska utveckla ett så kallat core-tema. Ett core-tema är något tema som ligger för bott till något annat, så att säga. Ett core-tema är, så att säga, din personliga utgångspunkt till hur du vill att kanske många sajter ska inte se ut, utan snarare funktionalitet som du som utvecklare har, som du kanske ska använda i 15 olika websitesprojekt. Att lägga energi på att utveckla ett så kallat core-tema, som är någonting som varje webbdesigner med WordPress gör, det är jättepraktiskt. Du sparar jättemycket tid på att ha ett core-tema. Om du har ett och samma tema som du utgår ifrån hela tiden, så har du all din funktionalitet redan klar. Du har, så att säga, din bas att stå på. Fundamentet finns där. Det ska bara målas, så att säga. Så det spar väldigt mycket tid i utvecklingsarbete att ha just den här grunden, det här core-temat att stå på. En annan bra fördel är att om du har gjort ett core-tema så kommer du att bli bekant med det här core-temat. Du vet hur det ser ut, du vet vad som ingår, du vet hur det funkar, du vet var någonstans du ändrar grejer utan att behöva leta efter saker och ting. En annan grej med core-tema som är praktiskt är att om du behöver uppdatera massa olika sajter så behöver du egentligen bara uppdatera ditt core-tema för att få det här att slå igenom på väldigt många olika ställen. En annan grej vad det gäller uppdateringar är att om du använder någonting som heter ett child-tema som vi ska gå igenom i nästa modul. Om vi tittar på ett child-tema som bygger på en viss core-tema, så om du ändrar någonting i core-temat så kommer det automatiskt att slå igenom på alla andra teman som använder sig av ditt core-tema. Men som sagt, mer om child-teman kommer i nästa del. Om du nu har gjort ett tema som du är nöjd med och det här temat vill du jättegärna releasa till wordpress.org, så finns en del saker att tänka på. Först och främst, att releasa ett tema, det är jättebra. Att releasa ett tema, det vill säga att ge WordPress-communityn tillgång till temat, är jättebra för communityn. Om du ska välja något tema, så ju fler teman som finns att välja på, desto större är chansen att du hittar precis det du söker. Om inte det, så för inspirations skull, för att hitta ungefär hur du vill designa din egen sida. Om du har ett tema att utgå ifrån så kan du få jättebra inspiration till hur du vill ha det. Så att releasa ett tema till communityn på wordpress.org, jättebra. Finns väl kanske ett litet krux med det hela. När du releasar någonting till WordPress, se till att det är rätt gjort. Se till att det funkar. Att ha wordpress.org nerbesudlat av teman som är nästan bra, det vill man inte. Teman som finns på wordpress.org, de ska funka, de ska vara klockrena, de ska tillföra någonting och de ska definitivt fungera. Så, när du ska releasa ett tema, saker att tänka på. När du utvecklar ett tema, se till att temat validerar. Testa alla delar av ditt tema och se till att det går igenom validator V3.org utan att klaga. Kolla sådana här små detaljer som doctypen, är doctypen riktigt satt? Kolla dessutom att du anropar VP-head och VP-footer. Utan VP-head och VP-footer så initialiseras inte WordPress på ett rätt sätt. Så se till att de är med på banan också. WordPress tycker jättemycket om RSS. Se till att du har fått RSS-länken riktigt uppe i headen. Det är ju ganska lätt att se under VP-head-anropet så att du har en header-länk som berättar var RSS-feeden ligger någonstans. Sen andra grejer, se att du har utvecklat sajten lokalt. Se till att allt lokalt mumbo jumbo är borta när du laddar upp det. Se att du har en referens till en fil som ligger, någon bild eller någonting uppe i loggan som ligger på C-kolon. Det lär ju inte funka något vidare om någon annan laddar ner det. Så kolla så att allt sånt här lokalt mumbo jumbo är borta. Och sen, det jobbiga, kolla alla sidor. Det här är
väldigt tidsödande att gå igenom och kolla så att single POP, page POP, loop POP, sidebar POP, footer, header, yada dada, author, attachments, att kolla så att alla sidor jag har gjort faktiskt ser ut på det sättet som det borde se ut. Att ni har fixat i ordning allting. Dubbelkolla, trippelkolla och sen dubbelkolla en gång till brukar jag faktiskt köra med. Om ni inte gör de här grejerna så lär ju användaren märka en del saker. Ni som utvecklare, ni är ofta liksom inlåsta i vad det är för någonting som ni vill hålla på med just nu. Så den dumdristiga användaren kan hitta på precis vad som helst och komma till ställen som inte finns och så vidare. Då är en 404-sidan det som användaren får i nyllet. Ser 404-sidan ut som den borde göra? Finns det länkar för 404-sidan tillbaka till var någonstans användaren troligen vill befinna sig och så vidare? Om man använder kommentering på inlägg, hur ser det ut? Om du använder multitrådade kommentering, hur ser det ut? Om du har kanske 4, 5, 6 replies på en reply så att säga. Trådas det riktigt så att säga? Om du har sökrutor, ser det ut som det borde där? Och så vidare. Det finns massa såna här grejer som användaren lär märka som du kanske som utvecklare inte riktigt tänker på. Formatering är också ett stort kapitel vad det gäller att snajsa till det. Alla ytor som du använder dig av, sidebars, contentar, grejer i contents och så vidare, är de uppdivade ordentligt? Har ytorna rätt divtaggar? Finns det divtaggar representerade för allt möjligt så att den som använder temat enkelt kan fixa till det som den användaren vill ha? Om du har stickiposter, det vill säga sådana poster, sådana blogginlägg så att säga som ska finnas längst upp alltid, är de formaterade på rätt sätt? Standardgrejer också som man brukar tänka på vad det gäller formatering är att H1, H2, H2, H3, H4, H4, H5, H6, alla de här header-taggarna, funkar de som det ska? Om du som utvecklare bara använder H1 och H2 till exempel och sen så kommer någon användare och gör någon post där med en H3, ser det ut okej i alla fall. Så att kolla över alla headings så att alla headings finns representerade och ser ut på det sättet som man hade hoppats på. Också en bra grej. Och sen standardfelet 1A. Om du har en sida som är så bred och någon postar en bild som är så bred, vad händer då? Ser din design helt kacko ut eller hur funkar det då? Att hålla koll på hur bred sidan är. Vad är maximal bredd på grejer folk kan posta? Kanske ibland även maximal höjd, men det brukar inte vara så stort problem. Det är oftast bredden som brukar krångla. Om folk postar grejer som är för breda, hur hanterar er sida det då? Sedan, när du är färdig med allting, när allting är dubbelkollat och trippelkollat och du ska skicka upp det hela till wordpress.org, den proceduren är ganska enkel. Du tar hela ditt tema och så zippar du ihop den. Det finns ju många olika filformat att komprimera saker och ting med, men det är zip som ska användas för wordpress.org. Så zippa ihop alltihopa. Se till att du har använt alla de taggarna, eller förlåt, all den infon i Style CSS som behövs. Det finns en fil du mycket väl kan använda som heter screenshot.png. Om du gör en screenshot på hur din sida ser ut när du är färdig med den och sparar den filen som screenshot.png, den ska vara 300 bred och 225 hög. Då får du nämligen i temabläddraren en liten snygg bild på hur det ser ut. Vi kan titta på hur det kan tänka sig ut om vi tittar under min dashboard och appearances där alla mina teman ligger. Så ser vi här en screenshot.png. Här har vi Stalker's Theme och här är 2010. Så alla de här teman har en screenshot.png-bild som ligger i rotkatalogen där den hör hemma. Så, det är saker att tänka på. En annan grej att tänka på är att för att göra din sida riktigt sökbar
eller för att göra ditt tema riktigt sökbart på wordpress.org ska style.css-filen innehålla taggar. De här taggarna ska beskriva hur utseendet på din sida är. Vi kan väl ta och titta på något tema. Bläddrar oss långsamt fram till temat. Om vi tittar på stalkers till exempel, så finns det i stilfilen här. Taggar. Stalkers, naked, clean, basic. Bra. Och så kan vi titta på ett annat tema. Om vi tar 2010-temat. Nej, förlåt. Vi tar Vesper-temat som vi har kikat en del på. Vesper-temat ser vi har taggarna följande. Fixed width. Det betyder att den här sidan har en viss specifik bredd. Om du vill göra en sida eller om du vill leta efter ett tema till en sida så kommer du att vilja fylla i lite kryssrutor vad det är du ska söka efter. Till exempel om det är widget ready eller inte. Om det är två kolumn, tre kolumn, one kolumn eller så vidare. Om sidebaren finns på högersidan eller vänstersidan. Färgval och så vidare. Det finns massvis med olika val du kan göra för att få just vissa sökresultat när du söker på WordPress efter teman. Så, för du laddar upp sidan, se till att din style.css-fil innehåller olika taggar som gör att användaren, det vill säga någon du inte känner, på ett lätt sätt kan hitta alla varianter av teman som följer vissa enkla taggar. Det vill säga om någon söker efter ett brunt tema så ska man då kunna klicka i rutan brunt och då har du förhoppningsvis gjort en style.css-fil som bland annat innehåller taggen brown för att göra det temat sökbart om någon vill ha ett brunt tema. Så där, lite så kan det gå till och lite så kan det vara att tänka på när man ska skicka upp ett tema till communityn.